25 år nu. Åren går. Och det har hänt mycket under de här 25 åren, måste jag säga. Bredvid oss så har vi då även Kilsmyrans förskola. Och där har vi ett samarbete emellan. Vi har möten och allting tillsammans. Och de här förskolorna ligger då norr om Ån. Jag tror alla ni vet om ni var de är någonstans. Lillberget är då den största förskolan i Söderhamns kommun. Och tillsammans med Kilsmyran så har vi 9 avdelningar. Varav 7 av avdelningarna har barn 1-5 år. Och de andra 2 avdelningarna har delat på sig. Så de har små barn på en och större barn på en annan. Och det är ungefär 170 barn. Och vi har 26 personal. Cirka, som ni vet, så är det bland övningsskrivningar och ibland så ligger vi lite lägre. Se om ni är med för att skola. Och det är då en mångkulturell förskola. Vi har i dagsläget har vi 23 olika språk på barnen från 32 länder. Och det är jättespännande att jobba. Och om du tittar längst ner där så är flaggorna där nere. Det fick vi sytt av oss från resurscentrum när vi hade 40-årsjubileum. Och där ser man då helheten att hur mycket många olika länder som kommer. Och här har jag då även skrivit upp från styrdokumenten 3 utav målen som jag tycker liksom handlar om just det här projektet jag kommer att prata om nu då, som ni förstår då har med språket. Och där står det då att förskolan ska sträva efter att varje barn utvecklar ett rikt och nyanserat talspråk och sin förmåga att kommunicera med andra och uttrycka tankar. Tror jag med här kan ni allihopa, men utveckla sitt ord- och begreppsförråd och sin förmåga att leka med ord, sitt intresse för skriftspråk och för förståelsen av symboler samt deras kommunikativa funktioner. Och förskolan ska sträva efter att varje barn som har ett annat modersmål än svenska utvecklar sin kulturella identitet samt sin förmåga att kommunicera såväl som på svenska som på sitt modersmål. En stor utmaning när man har så många olika språk. Jag hade som tur att jag fick gå först på det här lyftet. Och när vi skulle göra vårat sista skrivning på den, man gör ju en slutrapport liksom på ett stort arbete, så tänkte jag att det vill jag göra någonting som jag har nytta av sen också i förskolan. Och eftersom vi då har just det här med att vi har så många olika språk, så tänkte jag där ska jag gå in och kolla vad är det som krävs av oss för att barnen ska kunna lära sig så mycket som möjligt även fast de har ett annat språk när de kommer. Och då börjar jag med att läsa forskarrapporter. Och genomgående i alla forskarrapporter står det att hur viktigt det är att redan från de är små att de har sitt modersmål för att kunna ta tillvara på svenskan sen. Och som du ser där så att när de gick ut 9:an hade de gjort kolla hur många utav barnen som gick ut 9:an som inte fick godkänt i svenska språket. Det står 2,6% som inte hade slutbetyget. Och då om de tittar på alla barn, då var det bara 1,1%. Och så här stod det också att det är när de är små, det är så viktigt att de får börja lära sig där, att de får sitt stöd i sitt modersmål som de behöver. För när de är under 7 år ska de kunna ha hela grunden. Och det är konstigt idag då så finns det inga modersmålslärare i förskolan.
utan det kommer inte in förrän de kommer upp i skolan. Och där ser det också väldigt olika ut hur mycket stöd man får. Ja. Som på Norrtull kanske att man får lite mer stöd. Mm. Mm. Med tanke på att det är många samlade där. På Stentidsskolan har vi inte så många. Jag tror att det tog nästan en termin innan vi fick någon modersmål i år. Mm. Det här läsåret. Mm. Så att jag tror att det är lite olika där också. Ja, men nu har jag liksom mest koll på Norrtull eftersom det är de vi jobbar emot. Våra barn oftast kommer upp till vår Norrtull. Men ja, och det var då. Idén växte fram tänkte jag säga, men då var jag för snabb. Det här fortsätter med forskarrapporter. Och som ni ser längst ner som Hyltenfall skriver tycker jag är jättebra. Det läser jag innantill. Om barnen inte får undervisning i sitt modersmål kan resultatet bli att de inte utvecklar något av sina språk till en så kvalificerad nivå att de kan inhämta omvärldskunskap eller utveckla sitt tänkande i den utsträckning som modernt samhälle kräver av dem. Det säger ganska mycket, det säger precis allt det här om forskningen som jag har kollat. Ja, fortsätta. Och som du ser där uppe då, så står det där att man måste ju säga samma ord 60 gånger för att man ska förstå. Då måste det vara roligt. Mm. När man ska lära sig, om man ska, eller jag skulle säga det. Lampa, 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 lampa. Det blir inte så kul efter 60 gånger. Sen har vi problemet det här också med att vissa föräldrar tycker inte att de vill inte prata sitt modersmål för att de vill ju lära sig svenska. Och då är det ju jätteviktigt för oss som pedagoger att vi talar om för dem varför de måste prata modersmål hemma. För det är ju samma sak med för dem att för att de ska kunna vara auktoritär mot sina barn, att de ska kunna prata, då bör de ha sitt modersmål att prata. För det är jättesvårt att vara auktoritär mot någon i ett annat språk. Det här är jättevanligt att, att det kommer fram i skolåldern. Jag har mött barn som kommer till oss som säger två ord på svenska, sitter under bordet när de kommer. Och sen så kommer det fram efter något år att de har ett jättedåligt modersmål. Det är ju jättevanligt. Så man förstår ju verkligen hur viktigt det är. Mm. Att det är så viktigt att vi förmedlar. Det kommer fram för... efter ett tag att de ska. Ja. Det var då som idén växte fram som jag tänkte säga nyss, när jag var för snabb. Att det här skulle man ju kunna hjälpas åt med. För att vi har ju vuxna elever som läser här på SFI. Som behöver träna sin svenska. Samtidigt som vi behöver ha hjälp av dem för att våra barn ska få språket. Så i och med det så tog vi kontakt med både Arbetsförmedlingen, Sefälda och Resurscentrum hade vi möten med för att höra om vi skulle kunna köra ett projekt tillsammans. Vi kunde hjälpa varandra. Och där tyckte de var ju suveränt. För att det var ju precis i deras linje också att de behöver ju få ut sina elever som sagt för att de ska få sin praktik och läsa svenska. Så det var så det startade. Och det började vi med våren 2011. Och även liksom, och när de här är språkeleverna som vi säger nu då, är hos oss, så kan ju de även förmedla olika kulturer, sånger. Vad är lika, vad är olika för de andra barnen liksom, vi kan se skillnader och likheter och olikheter, eller likheter och olikheter,
sen så har vi även hjälp av dem när vi ska översätta dokument. Vi ska prata med föräldrar som kommer som inte har språket. De kan få informationen av oss. Vi får information om barnet på ett lätt sätt. Måste kännas bra för dem. Ja, precis. Det är jätteskönt att kunna ha den möjligheten. Mm. Ja. Det som vi har gjort då är att vi stationerar ut språkeleverna som har en varsin avdelning. Sen en till två gånger i veckan så hämtar de upp där barnen, om vi säger de arabisktalande eleverna, vuxna eleverna då. Hämtar upp alla arabisktalande barn, både från Kilsmyran och Lillberge. Och så samlas de in till aktivitetsrummet, där jobbar de och de pratar om sånger och sjunger och lekar och pratar liksom hemifrån. Och det där tycker barn är jätteroligt att få. Ja, för att då förstår man ju varandra på ett annat vis när de har fått prata sitt språk riktigt. Alla är de här som inte har nått svenska. Och jag tror vi vinner på det där allihopa, både vi personalen, barna, föräldrarna, ja, alla. Så jag hoppas vi får fortsätta med det här. För att vi har ju inte fått så hemskt många elever än, men vi bygger ju upp hela tiden på olika, försöker få in fler språk. Så därför tänkte jag visa att här är några av våra elever. Som vi har då Anab på somaliska. Hon har fått gått vidare till ett annat jobb nu, så just nu har vi ingen på somaliska. Så där söker vi. Så har ni någon som kan prata somaliska så får de gärna komma till oss. Sen har vi då arabiska där vi har Shahad och Ilham. De finns på ettan och fyran. Och så har vi Abdelale, han har också fått sluta och fått en ersättare uppe där som pratar tigrinja. Så hon är alldeles ny, så hon har inte så mycket svenska själv än, men hon tycker det är jättekul. Och sen har vi väntar även på elever på Sorano och Kurmanji, för att det är ganska stora grupper. Och Dari håller vi på att få in ganska många nu. Så nu ser jag söker efter sådana här. Har de, är några som har egna barn där? Ja. Av de här också eller? Inte av dem. Inte av de där, nej. Nej, det har vi inte. Vi har haft en tjej som har haft barn där också. Det är ju så här att vi måste ju koncentrera oss också på de språkgrupper som har flest barn i tyvärr. Det finns ju alltid enstaka barn som har språk som kanske bara ett barn har. Och då är det jättesvårt liksom att få in så hemskt många elever. Så vi koncentrerar oss först och främst nu på de större grupperna av barn. Får ni ersätta dem ekonomiskt också? Nej. Nej, utan det här är ge och ta. De får ju sin svenska. Och vi har fått jättemycket respons därifrån härifrån också. SFI och säga att de har lärt sig så enormt mycket, de stora eleverna också. Plus att vi har ju från föräldrarnas håll har vi också fått mycket. Och jag har till och med hört att det finns någon enstaka som har kommit dit och vill ha barnet där på grund av att pappa kanske är arabisktalande eller mamma svensk eller typ så. Så att förhoppningsvis blir det så där också att den här möjligheten finns. Och här har vi då bara satt upp informationen, sitter ju överallt på alla olika språk här. Och det var som jag ser när det var dags för gröna vännerna på hjälmen. Ja, och lika har vi, och har vi inte eleverna som översätter så är det oftast någon syskon eller någon förälder. Och då får ju de också inblick i våran verksamhet. Ja. Och där också det här med, som vi såg med ett av målen, när han är olika tecken. Att det finns ju olika sätt att skriva på. Och det ska jag säga, det är inte lätt att skriva Kristina på arabiska.
Våra arabiska elever hoppas skratta ihjäl sig när jag skrev. Och det måste ju vara lika svårt för dem och tvärtom. Mm. Och här har då, det här är de arabisktalande eleverna som är ute med sin grupp på alla avdelningar för att visa sånger och leka som de har ifrån där de kom, Irak där de kommer ifrån. Och det var tur att de hade rörelse till sångerna. Man förstår ju ingenting. Och lika måste det vara för dem när vi pratar svenska. Så rörelse är viktigt. Mm. Och en, ja, vad som hände direkt efter de hade varit ute, det var det här att det var en av somaliska tjejerna som kom och frågade varför hon inte kunde få visa från Somalia också. Det är klart du får. Kan du någon sång? Eller någon lek? Jag kan en sång, sa hon, som hon ville visa. Så hon sjöng på somaliska och alla barnen stod liksom alldeles med och gjorde precis lika, vi förstod ju ingenting. Men då syntes det att i den där stunden då var det hon som var stjärna i läran. Mm. Det är jag klar. I skolan i Söderhamn med 68-åringar. Jobbar där med i arbetslag med en fritidspedagog, Maria, och en lärare som heter Tina. Har haft förmånen att få jobba tillsammans i 12 år. Det är ganska unikt. Entreprenörskapets didaktik körde vi igång med 2007. Och jag kan ju säga att därifrån 2007 har det hänt otroligt mycket i mitt arbetsliv i alla fall, och jag har utvecklats som mest. Ja, vi tyckte väl redan innan att barnen hade bra inflytande, men det visar ju sig att det gick att göra mycket, mycket mer. Ja, det gick den där utbildningen, och den första frågan vi fick där, utmaningen, det var ju, ja, när barnen kom och frågade oss någonting, att alla de gånger vi sa nej liksom kanske, 3:45 när de kom och ville måla, att man var själv så på skolan, att på fritids. Att, eller gick det faktiskt att säga ja? Hur kunde vi göra? Det var den frågan. Det var många gånger som vi sa nej som vi kanske inte behövde. Ja, därefter så gick Maria och jag, åkte ner till Stockholm på ett sommarsymposium med Reggio Emilia. Kom hem till Tina, helt lyriska. Hon var ganska skraj kan jag säga. Hon tyckte att vi såg alldeles jättekonstigt ut och började möblera om. Och, ja. Därefter erbjöd Söderhamns kommun den här Reggio Emilia-utbildningen på 15 poäng. Lyckas få med Tina där, fast hon var ganska skraj. Hon trodde att såg hon en groda i skogen tillsammans med barnen skulle hon omvandla det till matte och svenska och allt möjligt. Hon tänkte att hur ska det här gå? Jobba projekt och eller vad det nu var för någonting. Ja, men det visade ju sig att den här Reggio Emilia-utbildningen, det var ju den bästa utbildningen vi hade gått någonsin. Och Tina kan jag säga var väl en av två lärare då, i Söderhamn som hängde med på det. Annars var det ju mest folk från förskolan. Ja, vårt mål nu är ju mer att behålla det rika barnet. Att vi ser dem som nyfikna redan när de kommer. Det är ingenting som ska fyllas på som man kanske mer kände förut. Att vi ska behålla dem, ja, kreativa och så vidare. Den pedagogiska miljön pratar man ju mycket om i Reggio Emilia, att det är som den tredje pedagogen. Otroligt viktigt liksom. Och där har man ju valt att dela in det i den osynliga miljön och i den synliga miljön. Osynliga miljön, förhållningssätt och så vidare. Och synliga, hur vi presenterar material och hur vi möblerar och så vidare. Den osynliga miljön har vi lagt otroligt mycket krut på. Hela hösten så jobbar vi med en tid som heter Guldresan. Där jobbar vi med fadderverksamhet. Det handlar ju mycket om förhållningssätt barn till barn. Hur man är en bra kompis. Att man blir accepterad för den man är, helt enkelt. Den här guldresan utmynnar ju i en guldfest senare på hösten. Där barnen har gjort sina egna guldregler och de får skriva på dem.
förhållningssätt vuxna till barn, där har vi ju, det är en otroligt viktig del vad vi har för syn på barnen. Och det kommer jag berätta mer om, hur vi har förändrats i vår syn på barnen. Och sen förhållningssätt vuxna till vuxna. Att vi visar på arbetsplatsen att vi bryr oss om varann. Vi behandlar alla likadant, bemöter alla likadant som kommer in på våran avdelning. Om det så är banktjänsten, kvinnan eller pappan som har alkoholproblem eller så. Oj, nu hoppar jag över, tror jag. Här ser man Simon, han skriver på guldreglerna där på den här högtidliga guldfesten. Må bra rådet utvecklade vi och arbetade fram på entreprenörskapets didaktik. Kan man väl säga nästan gammalvärldens klassråd, kan man säga. Det är lite annorlunda. Ett guldägg som vi skickar runt där alla får berätta lite grann hur de mår. Här är ju 6-7-8-åringar tillsammans. Och där lär ju sig 6-åringarna och 7-8-åringarna här på ett demokratiskt sätt ta upp saker och så vidare. Prata om arbetsro, innemiljö, utemiljö. Och sen kommer den viktigaste av allt, listan. Listan sitter uppe hela veckan på väggen och där kan barnen gå och skriva sitt namn. Det kan vara allt från kiss på toaringen, skorna står stökigt i matsalen eller att man vill kanske ordna en tennisturnering. Och är det någon som vill ordna någonting eller behöver ringa vaktmästaren eller så, då är det någon av oss vuxna som går in där och som stöd att det blir verkställt, att man följer med att det, de grejer det. Ja, pedagogisk dokumentation, det är väl det som har gjort vår stora kullerbytta, kan jag säga, i hela vårt arbetssätt och hela vår syn på barnen. Pedagogisk dokumentation var för oss tidigare att man satte upp kort på väggen och synliggjorde för föräldrarna sitt arbete. Nu har det här fått en helt annan innebörd för oss. Jag har också gått vidareutbildningar i pedagogisk dokumentation, att turen har fått gjort det. Jag har också fått delgett många Söderhamn av det också. Men när vi gick Reggio Emilia så använde vi det så att vi filmade oss själva när vi arbetade med barnen och fick verkligen lära oss ett bättre sätt, kan jag säga, att jobba med barnen. Klart att man gör ju alltid det man tror är rätt, liksom. Så är det ju. Men vi har ett mycket behagligare sätt idag. När vi till exempel, man satte på filmkameran och filmade sig själv, såg man ju ganska snabbt vem som var stjärnan. Det var ju jag där. Det var ju en annan som gick in och styrde och ställde och sådär, kan jag ärligt säga. Jag hade ingen annan pedagog med mig. Sen så tog jag steget tillbaka. Då funderade barnen, vad håller du på med, Pia? Ska du inte komma hit och jobba med oss? De fick jobba med själv då, man säger. Kom hit och bolla med oss. Och sen hittar man någon bra balans i det här. Man ställer stora öppna frågor till barna och hjälper till i diskussioner och komma vidare hela tiden i arbete. Men att det är de som är stjärnorna i arbetet. Lika som Kristina berättade om. Det är det som är röda tråden. Här, får detta lite. Detta lite. Ja. Och sen naturligtvis, här ser vi hur barna lär sig. En del sitter lite på sidan, lite avvaktande, sitter och tittar lite grann vad som händer och lär sig på det viset. En del kliver in, tar för sig på ett helt annat sätt. Och de lär varandra helt enkelt. Och här fick vi verkligen se vad mycket de kan. Bara vi ställer stora, rätta, öppna frågor och så att låter diskussionerna flöda. När det barnas sig. Det kan vara att man har ett projekt om vatten. Ja, vad händer med vattnet när vi spolar ner i toaletten? Alltså, vi kan sitta i en grupp på 30 stycken och de bara fyller i varandra. Och här är ju 6-åringarna jättepigg på att prata och liksom. Och sen kanske att vi gör en modell av det här. Istället för att jag har tagit fram en bok och läst om det här. Sen naturligtvis så, det är ju uppnående mål i skolan och så vidare. Så är det så att vi missar saker så får vi ta med det på något vis.
Det gäller ju i det här arbetet, när man jobbar mycket med diskussioner och så, då gäller det ju verkligen att vara påläst. Så att man hör vad Kalle säger där när han pratar om vad som händer med vatten och så vidare. Annars förstår man inte det. Så det är inget lätt arbete. Men det är roligt och spännande. När man vågar vara ute på hal is och vågar släppa den här diskussionen. Gud, vi vill ju komma dit kanske, men vart hamnar vi på det här passet? Men man kan lita på barnen. Det har vi fått lärt oss. Ja, som tidigare, till exempel skulle vi jobba med vatten tidigare. Då brainstormade vi, tyckte vi att vi var jätteduktiga och brainstormade. Vad vill ni veta om vatten? Då sa de någonting som de redan visste. Eller som någon kompis redan visste. Men ställer vi en öppen fråga, till exempel, vart tar vattnet vägen när vi spolar toaletten? Eller? Då fyller de på. Då får man veta. Och det här gör ju att vi kan höja ribban på lärandet. Oerhört, skulle jag vilja säga. Att vi får verkligen veta vad de redan kan, och så kan vi fylla på det. Ja, nu kommer det faktiskt en liten filmsnutt när jag jobbar med barn och på det sättet som det kan se ut idag. Skolan säger att vi faktiskt ska jobba med kroppen, att vi ska lära oss lite grann om kroppen. Men vi vet ju att ni kan ju jättemycket redan om kroppen. Mm. Så jag tänkte att vi skulle börja med William. Det var det. Så här blev det. Barnen fick sedan redovisa för alla andra barn och berätta. Då. Och de andra i sin tur fick också göra kroppar och redovisa, så att då fick de lära sig ytterligare av varandra. Ja, det här kanske ni liksom, jag vet inte, det här arbetssättet, det är ju mer vanligt i förskolan än i skolan, tror jag. Och har du resten av klassen när du gör det här? Jag har ju två till pedagoger, som jag menar, alltså fritidspedagogen och läraren, är med de andra. Så här. Men vi höll på, jag ska nog säga det, vi höll nog på en hel förmiddag med det här. Vilmas kropp står det. Alla barnen fick en varsin tom kropp, för vi ville göra ett litet test på vad barnen hade lärt sig. Så de fick fylla varsin kropp där sen, vad de hade fått med, och skriva de som kunde dem. Det var ju en hel del, det är en sexåring det här. Och jag tror faktiskt inte att på det sättet som vi jobbade tidigare, att vi hade fått med sig. Hur många barn är det i klassen? Mm. 34. Mm. Kan du ha en sån där liten grupp? Ja. Så. Oftast så jobbar vi med grupper om 10-12, att man har 10-12 stycken barn. Som är 3 pedagoger. Du är förskollärare? Ja. Ja. Det här reflektionsprotokollet fick jag med mig från Reggio Emilia när jag var på den här pedagogisk dokumentationsutbildningen. Det här jobbar vi med varje vecka när vi sitter med arbetslaget. Jättebra att ha som röd tråd, som håller röda tråden i arbetslaget, att man vet vart man ska. Mål, syfte, förberedelser. Ja, klicka fram. De där 3 punkterna skriver man ner då. När man planerar, och sen så, när vi kommer tillbaka nästa gång, så pratar vi om hur de gjorde. Och våra reflektioner och tankar, hur går vi vidare. Och sen koppling till syrdokumenten. Det där har ju jag inte med mig idag, men det finns, om det är någon som är intresserad. Faktiskt jättebra. Jättemånga som har apat efter det där, tycker jag. Ja. Ja. Synliga miljön. Här har jag pratat ganska mycket om hur man presenterar material och hur man möblerar. Och själv skickar fram där, Kristina. Där visar vi hur vi har gjort olika hörnor. Det är viktigt att man presenterar hörnerna, mycket frihet under ansvar. Man tar fram och tar bort och städar efter sig.
målar hörna. Här kan man plocka fram 4:15 om man vill måla, om man är bra på att städa efter så. Mm. Lite konstruktion. Och genom att man har de här hörnen så vet man ju att nålarna är i syhörnan och pennorna är i rit- och skrivhörnan. Mm. Ja, här kan jag koppla tillbaka till det här Månbra-rådet. Pontus som ville ha en tennisturnering. Här har han tagit hit sin pappa som är jätteduktig på tennis och lär de andra barnen tennis. Och sen så ordnar Pontus en tennisturnering tillsammans med en av pedagogerna. Mm. Ja, klicka på det. Han har gjort diplom och planerat för det. Idrotten, mycket inflytande har de där. Planera sina egna... Eller planera, turas om och planera idrottslektionerna. Och arbetssättets vinster då. Att barnen vågar dela med sig och veta att det de säger är viktigt att tas på största allvar. Barnen lär av varandra. Och har fått fler ansvarstagande och delaktiga barn. Och barnen litar på sin förmåga. Det handlar ju om hur vi ser på dem, hur vi lyssnar på dem. Att vi tar dem på ansvar. Ja. Kan man välja hur man vill se på barnen då? Så här, som det fattiga och passiva barnet, som en klump lera, en tom påse, en vuxen som kan och vet allt. Eller som det vakna men fattiga barnet, har resurser men får inte använda dem. Inget ansvar för sitt eget lärande, styrs utifrån av aktiva vuxna, lär sig genom att förstå. Eller så här då. Det rika barnet vill växa, lära och veta. Kan skapa sin egen kunskap. Ett barn med inneboende kraft behöver en vuxen som kan utmana tankarna. Det var väl alldeles. Frågor?